Jag och min vän Kristoffer har satt ut i ett café här för att gömma sig under solen. Spela lite kort. Och så kom vi på ett korttrick. Bara så här, som vi tänkte bjuda på. Som använder kort och gott 54 kort. Jag kräver med mig. Det är en liten berättelse om Happy Tours. Det var en gång fyra pojkar som med sina fyra cyklar, med sina åtta ben, genom två världsdelar cyklade till ett barnhem i Thailand. De här fyra personerna var ledaren Carl Holm, hans kompanjon Fredrik ESM, de två gingerjokrarna, Kristoffer och Domme. Kristoffer och Domme, eller? Kör vidare. Kristoffer och Domme. Ett välgörelseprojekt som gick ut på att samla ihop pengar till ett barnhem. Bara av. Det bara av 29 mars. 29 mars. Nice där. Ska vi hitta resten här? 9 mars, vi lämnar våra mammor och papper bakom oss för en tripp ut i det okända. Den här resan planerades att ta ungefär 9 månader eller 38 veckor, alltså 266 dagar. En lång tid att gå för oss män och kvinnor. Utan damer, utan sex, utan pengar. Vi lämnar det kort och gott. 9-5 livet bakom oss. Nu var det cykling 24-7 som hände. Vissa ville vara på en bra fem. Andra klockan 9 på. Nu 8-13 mil om dagen. Rör vi oss. Historier som att vi jagade av 15 hundar. 8 dagars magsjuka. Och nu i 34 graders värme. Sittandes på fyra sadlar så kommer säkert hälften av oss vara med en hälften kvinna eller tillbaka. Men det löser i alla fall problemet med sexet. Så tack till alla som skänker pengar mil för mil med cyklar. Tillsammans drar vi in en riktigt stor jackpot. Det här är Happy Tour! Vi sitter här utanför stan Igdir. Vad gör du? Jag kollar inte dit. Tja. Nej.